När vi ser tillbaka till pusselspelens rötter är det lätt att bli bländad av Tetris och hur mycket prägel det har satt. Det är såklart sant att mer eller mindre alla pusselspel har ärvt någonting därifrån. Det gäller definitivt för allt som släpptes efter 80-talet. Och för 80-talet i sig själv är det lätt att svälja ett narrativ där årtiondet bara består av Tetris-kloner. Det är däremot inte hela sanningen. Problemlösning har väl alltid existerat i någon grad i tv-spel, även om det till en början mest innebar kryptiska mysterier. Eller schack och mahjong. En tydlig rot i Locomotion var det vi ser hektiskt problemlösande när man försöker arrangera om rutor för att vägleda ett tåg. Andra viktiga pusselspel som Sokoban och Boulder Dash fanns också innan Tetris. Även om det såklart var baserade kring navigering, men det lite mer abstrakta formatet av att styra eller manipulera olika pjäser lades ändå en grund i block både passar ihop tillsammans och det faller på plats. Trots att det mest inspirerade just navigationsinriktade pusselspelen och varje gång det stöter på ett klurigt hinder i helt andra sorters spel visar den att Tetris inte skapades i ett vakuum. Det var inte heller ensamt, men ungefär precis samtidigt skapades ett systerspel som inte hade någon aning om Tetris. Det amerikanska Uncle Henry's Nuclear Waste Dump, där man ska släppa ner fallande block i en grop och stelsättningar likartade vidare varandra. Men vad vi ska fokusera på nu är det japanska spelet som utvecklades samtidigt som Tetris och la andra viktiga grunder för genren. Det rör sig om Chain Shot, eller Samegami som sen döptes om till, fast vi uttalar såklart Same Game. Att gräva upp rötterna till Same Game är däremot väldigt krångligt och tyvärr rätt fruktlöst för mig. Det visar sig att det finns förvånansvärt lite artiklar av serien eller övrig dokumentation av dess ursprung. Vad jag vet från timmar av grävande är att Chain Shot utvecklades av Kuniaki Moribe 1985. Spelet distribuerades av den japanska datortidningen Gekkan Aski, den japanska hemmadatorn för Jitsu FM7 och FM8. Den mesta informationen är helt på japanska, så jag kan bara utgå från grova översättningar. Men det tycks som att skaparen till en början gjorde spelet för komplicerat innan reglerna simplifierades, och att det i efterhand mest kändes pinsamt amatörmässigt när Tetris dök upp. Att faktiskt spela spelet är omöjligt. Du har varken pengar eller resurser för att köpa gammal obskyr japansk hårdvara. Försök att emulera har inte heller gett något. Du har varken fått programmen att fungera eller lyckas hitta själva spelet i sig. Även om jag vet från dokumentation och skärmdumpar att spelet ska finnas i det formatet. Det finns inget videomaterial, bara en handfull bilder som bekräftar att det i alla fall existerar någonstans i världen. Det är ännu värre för efterföljande versioner för NEC-datorer, Macintosh och Unix. Det är i princip inte detta mer än att enligt uppgift, i alla fall någon gång, har varit tillgängligt för formaten. Så för den här videon har jag faktiskt inga konkreta original att tillgå, utan efterföljande uppdateringar, utvecklingar och kloner. Vad vi vet är att spelet fördes vidare under namnet Samegami. Nu vill vi utifrån namnet såklart säga Same Game, men faktum är att det faktiskt är den japanska titeln, som egentligen betyder va? Men... nej. Texten säger Samegami på hiragana på japanska. Det är alltså en japanifiering av Same Game, fast det förvånar mig lite grann att det står Samegami och inte Semugame, eftersom det är hur det skulle uttalas. Ja, så det är samspel. I Same Game alltså presenteras som en spelplan full av olika block. Om två eller flera av samma färg vidrör varandra från någon av 4 riktningar räknas det som en grupp. Om man klickar på en grupp elimineras det och blocken ovanför faller ner och fyller den nya ytan. Blocken glider även ihop om en tom vertikal rad skulle skapas. Målet är enkelt men väldigt utmanande. Eliminerade begränsar uppsättningen block i en sådan ordning att spelplanen är tom i slutändan. Lättare sagt än gjort, när ensamma block inte kan plockas bort och kan omöjliggöra seger om alla dess lika redan är borta. Det finns helt klart en logik och strategi i spelet, men det är lika lätt att se det som ett kaotiskt system som i tur kan falla på plats. Likt Japans Pachinko-maskiner eller det där myntputtarspelen på färjor. Spelet kan uppfattas som lite för simpelt och enformigt till en början, men lägger man bara en liten stund på det utvecklas snart ett maniskt behov av att lyckas vinna. Senare versioner införde funktioner som att ångra drag, element som bomber och helium, eller skiftade till ett mer kompetitivt upplägg där spelplanen ständigt fylls på. Men den simpla endimensionella varianten är ursprunget och den tappning jag gillar bäst i sin enkelhet.
Likt Chariki verkar Same Game vara ett spel utan upphovsperson. Det finns otaliga versioner med otaliga utgivare. Namnet återkommer väldigt fritt, medan spelet i sig inte utvecklas vidare markant. Så det ligger på den märkliga gränsen av att inte riktigt vara en spelserie och inte riktigt vara en undergenre. Vanligaste utgivaren är nog Hudson, som gärna parar ihop spel med Bomberman. Men för mig är Panic Bomber hans riktiga pusselspel-off. Hudson distribuerade Same Game via Super Nintendo satellitmottagare och släppte den kanske mest definitiva versionen av spelet på den nu halvlåsta Weaver-tjänsten. Det är som att spelet avsiktligt vill skjuta sig själv i foten och upphöra att existera. Mario invaderades 2 gånger, i en ärligt talat väldigt kass Super Nintendo-gåva och sedan nästan som ett minispel i Mario Party. Men det stannade i utvecklingsfasen och lät sig aldrig in i den färdiga produkten. Sega på sin hand ramade in spelet med ormar, möjligt inspirerad av Dreamcast-logotypen och släppte det till enheten under namnet Sega Swirl. Såklart såg vi oräkneliga datorkloner och King försökte göra det till nästa storhet av mobilspel i form av Petruescu Saga, men det verkar inte ha lämnat något värst stort intryck på folk. Block Legend Deluxe och Same Game Fighter gör en intressant utveckling där det inför rollspelselement i spelet, vilket gör att det genast blir mycket mer strategiskt, utmanande och engagerande. Sedan har vi Breakthrough, och återigen ett försök att porträttera Alexia Pajitno som skaparen. Var inte quirks nog för dig? Same Game är egentligen inte mer än kuriosa. Trots att spelscenen daterats många gånger verkar den inte vara värst populär utanför sin dedikerade skara. Många försök att popularisera det har misslyckats. Jag tror helt enkelt inte att folk är intresserade. Det kanske är för simpelt, kanske för komplext. Så stor del är idag otillgänglig, men trots det historiska hålen går det ändå att se igenom den numera dimmiga början och förstår ändå så att det stannar där. Blocken beter sig lite i radspel och idén att matcha och kombinera färger gjordes här flera år innan Dr. Mario Columns. Så även om det inte finns ingen värst underhållande är det ändå viktigt att synliggöra dess plats i pusselspelens utveckling, som vi inte glömmer igen. Jag vet att du har sett det och jag har sett det och alla andra har sett det. Det är Comic Sans!